Esta, förklara varför parentes a minus b i kvadrat och b minus a i kvadrat alltid ger samma resultat. Okej, jag ska visa till er. Om vi har a minus b, parentes kvadrat, den säger så här att vi har a upphöjt till 2 minus 2ab, det är regeln, plus b upphöjt till 2. Som ni ser är att den här termen och den här termen är hela tiden positiv. Så om jag ändrar på platsen på dem, då har jag b subtraherat med a i parentes i kvadrat. Så har jag b upphöjt till 2 minus 2ab fortfarande, och därmed a upphöjt till 2. Så man kan byta platsen på dem utan att den här kan man skriva b upphöjt till 2, så därmed ab plus a upphöjt till 2, som i sin tur är produkten på den här. Därför de är lika, därför bägge två är positiva.